museum. För igår var jag på kulturnämnden, alltså den 29, tisdag 29. Och då bestämde man att man skulle behålla Stängens fotosamling. Men man hade ingen plats att härbärgera, att ha det. Och då var mitt förslag, och jag yrkade att man skulle då göra Visholmen och gamla vattenverket till ett fotografiskt museum. Och där skulle man då kunna ha den här negativsamlingen. Men vad tror ni hände? Ja, vi får se. Vi får se.